Hello, it's Friday! Yay! Äntligen känner jag, den här veckan har varit så jävligt jobbig. Jag har jobbat i 5 alla dagar utom en dag. Och det tär på krafterna. Jag har inte sovit bra, så jag är helt slutkörd. Men, idag slutar jag tidigt, 4:15. Så nu har jag kommit hem och jag gissade på att grilla igen! Jag är i full gång. Gud, så effektiv. Theo är där. Ser ni Theo? Jag blir så bra på att zooma in, eller hur? Nu spanar han på något. Ja, men gud, Issa, vad kan det vara du ser? I don't know. Undrar om han ser här jag filmar. Oj, nu sa han hej till honom. Tjena dig. Ja, vad bra det blir. Så medan... Det är inte så varmt, det är ganska kallt ute, men vad fan. Alltså, man måste få grilla ändå. Så medan han grillar så... Alltså, jag blir så stark med en extension som hänger fram. Åh, de har växt ut något så enormt. Men alltså den här gången. Alltså, oj, ursäkta mig. Jag brukar ändå ha problem med att det inte sitter så bra på min skalle. Och att det har typ, alltså i slutändan av hårperioden så har jag varit typ bara skallig, alltså i princip skallig. Men nu har jag tappat en endaste slinga och den var här fram som jag råkade slita lös. Men alltså det sitter så jävla bra och det måste vara för att det, nu har kanske mitt hår återhämtat sig efter all jävla blondering. Men nu har ju inte jag färgat håret på ett år. Det är sjukt alltså. Men jag tror det verkligen gjort gott för hårkvaliteten. Men jag ska ändå sätta i nytt hår på om 2 veckor. Och den här gången ska Emmisen med, alltså jag har varit så förvånad att hon har stämt sig för den första gången i sitt liv, 23 år senare. Ska hon göra ett hår med mig? Ja! Och så, nu har vi bokat tid på Rapunzel och jag längtar bara, när vi ska dit och då kommer jag vlogga. Yay! Vad fan. Ja, men jag tänkte ändå säga så här att det här är första gången jag vloggar som 23-åring. Ser ni någon skillnad? Det är bara det att nu kommer det där brevet som jag pratade om. Come and look in your vagina letter, som det kallas. Man hoppas ju, i hela livet har jag önskat att man ska få ett brev från Hogwarts. Och vad är det man får? Nej, snippbrev. Alltså att det ska komma en, eller man får till en människa som ska kolla i fittan. Alltså hur kul är det? Jag panikar nu. Och jag vill sen har jag varit där på sin kontroll och jag var inte mer lugnande när hon hade varit där alltså. Jag panik. Ja men nu måste jag göra salladen och sådär som Isak har sagt till mig att jag ska göra jättelänge. Men jag bara sitter och bloggar vid datorn bara. Så jag måste väl lyda order nu. Jag råkade just röja sönder en vas, jag fattar inte vad som hände. Gud, det är lite bränt här. Nej, kanske inte. Åh oh, gud, alltså jag är inte bra på att hålla en röd tråd. Är det klart? Jag tänkte du skulle skära i och kolla. Jaha. Den här såg godare ut än de gjorde. Theo, stanna. Du kan inte låta han gå på okända människor. Håller du i? Den här saxen, eller kniven, är inte så vass. Klar? Då är den andra också klar. Det tror jag med. Kom in då. Ja, här är. Men är inte den här varm? Nej. Kom in då, mina små nötter. Ja, så, men nu ska vi äta då, som jag förstår. Men jag skulle säga var att jag råkade nu se vad som det var. Alltså jag hade de här vackra blommorna. Åh, så fin pion, eller vad fan det är. Och sen, när jag skulle bara ta i vasen, gick den sönder. Så nu fick de stå i ett glas, och nu har jag ingen vas. Eller jag har den här, som jag fick av mamma. Alltså kolla vad fin, jag älskar de här blommorna. Alltså det är jättefin. Jag vet inte vad den heter, men. Och så fick jag den här tillhörande vasen. Vad ska du äta då? Vi stäng. Ja. Det är kallt här. Ja, men nu ska vi äta. Har du något du vill tillgiva? Nej. Nej. Okej. Okay. Vadå? Vi är så lika varann. Visst? Mm. Du har blåa och fina ögon. Du har ju också det. Vi är nästan likadana. Eller? Mm. Okej, okay, hejdå. Hejdå. Oj, så exalterad. Och här är vår grillande matmiddag. Var det bra? Mm. Men det var väldigt starkt, men klarar du av det? Ja. Okej. Okay. Tjena, då vill jag också ha mat. Jo. Nu har jag glömt ta fram mat till han. Kan jag äta till jag vill vara så skickliga? Jag får smaka här. Mm. Nu har jag panik, för jag köpte ett puder idag från Lumene. Nu vet jag att jag älskar Lumenes löspuder. Men nu var det helt plötsligt rosa. Jag bara, men what the fuck?
är det en, bara en ny design eller vad fan händer? Så jag frågar på Snap och många säger att det här suger och jag måste ha puder imorgon. Så att jag måste kuta till shoppen. Det stänger om en kvart och jag måste skynda mig som fan. Så det jag ska göra nu, shit alltså, jag får panik. Jo. Åh gud. Fast nu är jag så trött att jag håller på att trilla av pinnen, känner jag. Jag klev liksom upp 4 och var vaken till typ 11. Det är inte ultimat, jag har ont i huvudet och alltså jag skulle lätt kunna somna nu. Oh, men jag cyklade i alla fall fort från mattans till stan och köpte pudret och försökte jag fråga i kassan bara. Alltså vet du något om den här nya designen, så är det en ny design eller är det? Hon bara, ingen aning, inget hört något. Så I don't know. Men någon skrev att det var att Lumene hade gjort en ny design i förmån i bröstcancern, att det var därför det var rosa, så I don't know, en del så att det sög så kände bara, alltså jag måste ändå köpa det så att jag är på den säkra sidan. Oj, vad var det blev. Men något jag upptäckte, det var här i den rosa bägaren. Så har de den smala puderpuffen igen. Och ingen är lyckligare än mig. Den här går inte att använda, den här feta puderpuffen. Alltså det ser, oj. Det kanske inte ser ut att vara så stor skillnad på de här två. Men alltså, det är, den här går inte att använda tycker jag. Så jag är lycklig, jag hade typ kunnat betala 200 bara för puffen. Det var det avklarat. Sen köpte jag även värmeskydd idag. Aldrig sett det här märket förr, men det var på rea så jag bara, men då tar jag det. Lol. Nu är det i alla fall klockan 7:15. Men gud, ändå vad blandade det blir. Så nu ska jag ta mig på promenad, annars kommer jag somna så. Det är bättre att jag gör bort det och går med Theo nu. Och sen ska jag väl typ, alltså, typ kolla om tvättstugan är ledig faktiskt. Även om jag orkar så ska jag göra det. Kul liv! Friday night bitches! Alone in my apartment! Isak fortsätter spela brännboll eller basket eller någon satans sport, jag vet inte vad. Men ja, jag måste klä på mig lite mer än vad man på sätt säga nu, men det var jävligt kallt ute tyckte jag. Så let's promenix. Alltså, har ni smakat den här nya? Loka deliboll, nej chokladboll. Alltså den är rena rama jävla drömjäveln. Det låter kanske lite tokigt med chokladbollsmak, men alltså jag älskar alla såna här Loka. Alltså det är som att äta chokladboll hela tiden utan att bli tjock. Goals! Åh, stav här inne. Jag kan inte bara ligga BO där. Ser ni mina ögon? Alltså jag är ju fan pollen allergiken. Tror jag i alla fall. Åh gud vad bra det blev på min näsa. Jag har typ tagit bort skinn. Åh, så nöjd jag blir. Jag ska gå och sola alltså. Men nu ska jag gå så att jag någon gång kommer mig någon vart. Jag hatar när jag blir såhär bara, går runt i hemmet, bara ja. Det händer ingenting alltså. Åh, jag blir såhär på mig själv. Så nu går jag på sanningens ord. Hej, Sittnos. Nej, det var, vad fan är du på? Beautiful, ha? Huh? Tyvärr är det då svin kallt. Okej, inte svin, men alltså det är kallt. Det var svårt att filma så här gå samtidigt. Nu är du äntligen ute på trudelutten här. Theo är lite väl ivrig. Ska vi inte gå åt andra hållet? Jo, typ. Oj. Vi går ditåt. Mot Sherwoodskogen. Åh gud vad det blåser. Ja men hejsan. Oj, oj, oj. Sist vi sågs var jag på promenaden. Sen har jag inte gjort så mycket mer. Vi gick inte så himla långt, för alltså jag var så fucking trött och bara, alltså ja, så jävligt trött. Men jag kom in sen, har jag varit på solariet? Inte så bra, men vad fan händer alltså? Jag kan inte vara så här blek. Och så har jag även sett att det är en ny lag att man inte får sola mer än 15 minuter. Oh shit, den trädde jag efter 1 juni, bara som ni vet. Sen kom jag in och vad har jag gjort då? Alltså jag har försökt... Alltså jag känner mig fortfarande i garderobspanik. Alltså nu försöker jag... Alltså i garderoben i hallen, där hade jag som 20 vinterjackor. Alltså typ så här, och fattar hur mycket plats det tar. Typ så här 17 pälsar och... dunjacka och... Så jag har bärt ner allt det i spookykällaren. Alltså jag får sån jävla panik av att vara där. Jag hatar att gå ner. Oh. Jag tänker alltid det ska komma någonting längst in i korridoren. Från en hel lång korridor och sån där som ett sånt här valv.
skyddsvalv typ, så om det kommer en bomb kan jag gärna gå dit, men annars vill jag ju inte gå dit. Sen sitter jag där och hörde barnröster och såhär, och tänker man bara, gud nej, inte ett sånt där barn. Det kan ju vara ett barn boendes i huset, men jag tänker direkt bara, spökbarn. Åh gud vad jobbigt alltså. Hatar spökbarn. Ja, så det som det var jag trixade med. Sen har jag inte gjort så mycket, men jag har inte hunnit med något mer. Klockan är 10:30 och jag är helt jävla slutkörd, så jag ska bara lägga mig ner och slockna direkt. Åh, alltså jag känner att det här är en lite ohållbar situation i livet. Eftersom det är helg nu, som fredag kväll, så tänker man bara, de flesta kanske som slappnar av, myser ner sig i soffan, men jag känner att jag är stressad redan, alltså när fredagen börjar, alltså jag är stressad varje dag. För jag känner, men nu, om nu är fredag, hur fan ska jag hinna, jag ska, måste hinna spela in flera videos, jag ska även hinna redigera dem, jag måste hinna tvätta och allt det måste jag göra då på de här två helgdagarna. Sen vill man ju även ha ett liv, bara, ja, men jag vill hinna typ umgås med kompisar som jag aldrig hinner träffa annars. Jag vill vara med Isak, typ, vi har inte gjort något tillsammans på skit länge. Jag skulle vilja vara med mamma och Fanny, alltså tiden räcker inte till att leva. Och jag vet inte hur jag ska göra. Jag undrar om man kan införa någon ny lag, att man kan få mer helgdagar. Alltså då skulle, jag tror att då skulle många människor må bättre om inte vara så psykiskt sjuka hela tiden. Vad tror du om det? Vilket parti, eller är det något parti som kan göra det, så kommer jag rösta. Nu babblar jag på som fan, alltså ni märker. Så nu ska jag gå och lägga mig. Vi ses imorgon, jag har egentligen ingen plan för morgondagen. Jag har ingen plan för morgondagen alls, förutom att jag måste spela i videos då, som sagt. Men annars vet jag inte vad jag ska göra. Jag hoppas att det blir kul, jag orkar inte bara sitta vid en dator hela tiden. Alltså det. Nu ska jag då verkligen sova. Vi hörs imorgon istället. Jag har busat mig och kunnat om jag ser lite väl tokig ut. Vad som vet. Godnatt! Hej från den mest stressade tjejen i Svenike. Ja, det är jag. För dagen började jag helt under kontroll. Sen så gissade jag bara, min mamma fyller år idag, så nu ska vi till henne. Så det var inte som inte så riktigt att jag hade planerat det, och jag är ju väldigt planeringsskadad. Men vi har varit hos hans mamma nu och firat henne lite grann. Och nu är vi hemma igen och klockan är typ 5, så jag ska skynda mig nu och spela in videos. Så, let's see, shall we? Det här, jag ska göra birthday-video. Så jag känner att det är allt jag säger nu, så ska jag skynda mig, så kanske jag kan vlogga lite bättre sen. För jag som bara ändå, ja, vi var i Kött och blommor och for hem till henne och jag kan inte filma det där, va? Ja, men hallå, här är Isses mamma. Det blir som, kanske inte vill vara med på YouTube. Så nu ska jag filma den i alla fall. Felslös haulen alltså. Eller säger man haul? Nej, jag tror inte. Okej, hej. Oj, stark tricka. Hej och välkommen till mitt intro. Idag ska vi prata om ett samarbete med Junkyard som vi har haft. Vi kan inte börja sådär. Men Isak, vad gör du? Okej, jag avslutar det här. Älskar dig, ska jag någon till dig. Hur lång är Isse? Du kan svara här i bloggen. 1,82 på svenska passet. Roligare, Roger. Åh, kul. Det lät verkligen överhopplad. Vi har alltså kört Snapchat Q&A och det var en del missat, så. Men han fick ju bara samma frågor när vi spelade in, men nu kom det fler frågor. Jag sa att det var bäst. Tack så mycket. Linda, när började du märka att du gillade skateboarding så mycket, eller var det någonting du märkte redan från början? Hej då! Gud, snygga läppar hon hade. Hej Ellen. Jag... Du sa att du inte var svettig. Det var inte... Du är ju blött där. Sluta, du tog ju papper och tog. Ja, men jag erkände ju. Skateboard har jag gillat sen första gången jag åkte typ. Det... Så när var det då, när du var 12? Eller yngre? Jag vet inte hur länge sedan det är, men det... 10-15 år sedan. Är vi fina tillsammans? Men Isak! Ska vi äta nu? Ja. Hej då! Hej då! Okej, här har vi the outfit of the night.
En klänning som är som en volangarm. Jag hade en ljusrosa sån här förra sommaren och jag älskar den så mycket så nu köpte jag en svart också. Känns så himla fin. Man kan ha både vardags, party, wherever you go. Och en nude. Och ni. Men det är liksom... Det blev värsta hetsstressigt nu som vanligt när jag ska någonstans. Nu måste jag skynda mig packa för mamma ska slussa mig. Jag måste dra nu! Så vi ses på festen! Nu har vi anlänt till festen och nu ska Fanny göra strawberry daiquiri som hon hade i ismaskin. Vad ska du ha recept? Är det här på ismaskinen? Iskrossmaskinen? Ja. Alla isgubbarna har fick nu. So cute! Ja. Är man inte bara vill ta isen med handen kan man där. En och en. Här är Fanny in the making. Och nej, är det här min cider? Nej, det är inte min. Det är min då. Det kanske är din, jag vet inte. Jag hade ställt fram den. Men vet du, tog den från kylen eller? Va? Tog den från kylen eller öppnade den som stod här? Nej, jag kommer inte ihåg det. Men vad ska vi ta för glas? Men det måste ju du bestämma. Vad ska vi ta typ av de här då? Ja. Whatever. Okej. Har du blandat hela spritblandningen? Var är den här? Oj, vad gör du? Synet till. Var är den här? Säger hon så. När de skickar in kulorna. Jaha. Släng Håkan då. Hur kan vi göra det här nu då? Kan man inte göra allt där och bara ha dem? Ja, typ. Ja. Woohoo! Daiquiri's in the making! Aj, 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 aj. Oh! Mer is! Det är lite bara sånt här alltså. Goals. Åh, oh, det där såg gott ut. Och det gick inte riktigt att suga i sin gröd. Har du det här, Fanny? Ja. Ja. Här, du får lite till. Tack. Det här är min favoritlåd i hela jävla världen. Alltså, det här är enda gången jag känner livsglädje. Ja, okej, det lät tragiskt, men... Eller hur, Emisa? Kan du tänka oss... Jag och Emisa, vi kommer ni att träffa oss på Weekend Festival. Då kommer vi att lyssna på den här. Tänk, vi kommer att se han live. Och vi ska stå där närmast scenen. Sen kan du ligga med han. Mm. Och så kan du lägga upp på Snap. Ja, men jag lovar. Om jag ligger med han då ska jag lägga upp det på Snap. Lova. Jag lovar helt seriöst. Drömmen. Ja. Alltså det här var så jävla god, kan du smaka? Men vad? Cherry blossom. Jaha. Nej, ingen blossom. Alltså jag hatar cherry blossom. Alltså det låter så bra, jag bara cherry som blossom och bara fippa. Det är ändå väldigt mycket vodka i. Det känns inte ens. Det här var drömjävla drinken. Alltså det måste, alltså den där vi drack på. Okej, nu känner jag lite vodka men. God som fan. Sours röd, det är tips. This video is sponsored by Sours. Nej, men jag tänkte på att, har du sett förspelet? Paradise Hotel-förspelet? Nej, för du ser ingenting jag vill att titta på. Men det är det jag vill! Sorry. Men det är sponsored by Sours, så jag tänkte att det här också kanske kan bli det. Sours, if you want to sponsor me, please call me on 0 7 0 6, and I don't want to say anymore, but you can email me, please. Alltså, jag tänkte som fel på Sours, jag till och med hade glömt bort att jag hade en hemma, så jag köpte två. Oh my god, I wanna be like the sunshine. I wanna be like the rain. I wanna be like the ocean way. I love to feel that way. Och ser ni nu tända jag bra sån här. Men verkligen så fin solnedgång. Ja, verkligen. Jag trodde bara det skulle regna. Okej, det är väl att du går solklass. Or what did you say? Oj, nu ska jag låta här i morgon alltså. Och här har vi Roberto, vår favorit i baren. Roberto, han fixar allt för annars. Vad man vill ha. Otroligt trevligt.
slipper journal på den här klubben. Alltså bara kom i vår jävla YouTube. Tack så mycket. Har du filmkamera med då? Ja. Så där, vi har fått vår drink. Och jag ser skallig ut. Ja, det är fan ni pratar med polaren och vidare. Ja. Nämene, nämaste. Eller hur säger man i Japan när man har sina sidor rock? Nämaste. Ni hao, eller ni... Ni hao betyder hej. Ni hao. Jag har nyss duschat håret, men alltså ett problem, ett stort problem, när jag använder silver shampoo. Kolla hur mina babyhår blir. De lyser. De lyser verkligen. Idag är det i alla fall söndag, solens dag. Och det är lite sol faktiskt. Och igår var ju vi på klubben. Och det var inte så värst kul. Inte så kul på klubben faktiskt, men ja. Drack en drink och så. Sinjert. Jag råkar göra slush av den här Delibalsloka. Jag är oerhört törstig efter en kväll för kväll med alkohol och sprit. Nej! Nu glömde jag väta min beautyblender. Det är det värsta jag vet när jag har suttit med här sen bara... Oh, nej, jag glömde bleta den. Då måste man göra det. Men alltså, jag tror att vi gick ut lite väl tidigt igår på klubben och då är det faktiskt inte så himla kul. Men alltså, jag gick hem ganska tidigt, typ klockan 12, eller vi sa den typ det, visse. Ja, jag tror det är efter 12. Just efter 12, kanske klockan 12:30, då gick vi hem. För vi ska komma och hämta mig som en äkta gentleman. Visst. Så idag har man egentligen ingen plan. Vi har chillen. Dricka någon cider och så. Ska jag? Ja. Men nu ska jag på mig lite makeup som man känns som en människa. Det är allt jag har att säga för nu. Jag vet inte, alltså jag vill börja se en ny serie faktiskt, men jag vet inte vad jag ska kunna se. Ex on the beach, alltså det går ju bara 2 dagar i veckan. Visst är det dåligt? Fast jag hatar ju alla, speciellt Nenad. Alltså förut hatar jag Joey, men nu är alltså Nenad. Finns det någon större idiot än Nenad? Nenad. Nenne. Ni hör ju det till och med där. Ja, men alltså Nenne. Kan den kalla sig det? Ja, han verkar inte smart och han borde inte finnas på planeten Jorden i alla fall. Ja, men nu ska jag i alla fall fortsätta med den här makeup-tutorialen som jag ska visa för Isak hur jag gör. Visst? Ja. Är vi ihop nu? Va? Ja, typ. Vi ser väl. Vi ser sen. Men se vem som kom på besök. Var det ni badade till? Åh, så fantastiskt vacker du blev. Ja, nu är så pussig och kramgod kille. Älskad av de flesta, hatad av den bästa. Nej, jag skojar bara. Oj, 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 oj. Nu är han lite trött som mamma, att han vill vila. Han har varit ute och lekt och sen har han även badat. För han har en tendens att gilla att rulla sig äckliga grejer. Så nu ska jag försöka få han att ligga fint här i min knä. Kan du lägga det här då? Så kan du vara med mamma när hon redigerar, visst? Oj, oj, oj. Så jag sitter här i min fancy ass fuck kimono och redigerar. Nej, ni ser mig i spegeln, ni får inte göra det, nej! Isse for på skateboarden, lol! Men jag måste ändå redigera så var bra att han for. Så det är vad jag ska göra nu. See ya! Hallå? Ja, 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 ja. Ska du vila? Oj, nu var det länge sedan vi sågs, men jag har inte gjort så mycket. Jag redigerar bara typ städat. Nu ska Isse gå och köpa mat och jag ska gå med Theo. Så, det var jag nu. Och precis när jag ska ta den här fasaden så känner jag en hand i axeln.
Jag och Theo, oj, jag fick en bubbla alltså. Jag och Theo var ute på Promenix och nu är det okända på TV:n för nu har jag egentligen några kanaler så att jag kan se på det okända. Yay. Och tidigare i eftermiddagen när vi, jag sa att vi skulle gå och köpa mat, då hände en olycka med Theo. Lite. Det fastnade bajs i hans rum på jättemycket så jag fick gå med han till mamma i ren panik och sen så fick hon klippa bort hans rum på. Och det, det luktade för jävligt och sen fick han bada. Fast han hade redan badat en gång idag, stackars Theo. Och badat två gånger idag. Men nu mår han bättre. Mm. Men han är trött. Jag är också ganska trött för jag är bakfull. Yay! Men imorgon jobbar jag till 7. När börjar du då? 6:45. Oh, ja, det kan man lugnt säga. Åh oh, nej. Så jag är trött och vill ändå gå och lägga mig, men om jag går och lägger mig då är det en ny dag och då måste jag jobba till 7. Så kan jag tänka ibland. Men jag ska se det här i alla fall. Och inte ska jag bort från vanligt så att... Hejdå! Det här är mitt favoritprogram. Hej! Nu är klockan 9. Och nu ska vi sova. Jag och Theo. Visst, bebis. Visst är du trött? Ja. Ja. om det går. För alltså... Så här ljust är det här inne. Och jag är otroligt ljuskänslig människa. Så jag vet inte hur jag ska överleva sommaren. Eftersom det typ aldrig någonsin är mörkt i Norrland. Det här måste jag klura på. Nu ska jag se om jag kan ta på mig ögonbinden så kanske jag kan sova. Annars vet jag fan vad jag ska göra. Så här ljus brukar det fan att vara. De här måste ha hänt under helgen alltså. Shit. Vi ses. Godnatt och sov så gott. I love you all. Skål.